Ja, det är riktigt tajt här. Jag tror att det är Simon och Hannes som ligger bäst till. Efter första kurvan. Vi ska se här när de kommer upp här. Det är nog Simon som leder, följt av Hannes. Och sen har vi Oskar på tredje plats, Oskar Åberg. Ja, det är nog Simon som tar en ganska klar vinst här.